Det är ju då Klara som jag spelar, en överläkare med längtan efter barn och förhållande. Och sen är det hennes lillebror Aron, lätt hormonell, frustrerad man som ja, men i sina liksom, äldre tonår, säger man väl. Och sen så pappa Sten då, som efter en smärre katastrof måste börja om sitt liv, kan man säga. Nej, men sanningen var att jag hade gjort en annan serie som jag hade skrivit, som jag tänkte regissera, som jag var runt på olika bolag och försökte pitcha in. Men den föll inte riktigt i god jord hos folk. Och då så tog jag med mig den feedbacken som jag fick från olika kanaler och så tänkte jag så här, men jag gör en ny serie i samma ton och känsla, men och rättar till de grejerna som saknades från den förra. Och då skapades den här. Och det är väl liksom lite viljan av att berätta en historia om hur man är kär i olika generationer. Att man är, ja, men hur man är kär när man är 19, 35 och 70 liksom. Att det är så olika men också samma grej. Fast man har varit med mer eller mindre i livet genom saker liksom. Det har varit tufft, men på många sätt lite lättare också. För att när man har skrivit allting, varenda ord, så är det lättare att regissera. För då vet man vad man vill ha. Och, så att, både och har det varit. Det är klart att det kräver ju mer tid av en. Liksom, för att det tar ju tid att skriva och regissera och också spela. Liksom. Men det har både plus och minus med att göra det helt själv. Jag är ju jättenervös givetvis, men jag försöker tänka att så här, jag har gjort en serie som jag själv vill se och det är det enda jag kan göra. Och sen hoppas jag att den kommer falla i god smak hos andra också, men man kan aldrig plisa alla. Liksom. Men jag tycker väldigt, väldigt mycket om den och den ligger väldigt nära, ja, men det är nära i trovärdighet och i känslor och i verkligheten och livet, hur livet är. Så att, jag hoppas att det finns igenkänning och att folk tycker lika mycket om den som jag gör.